Ja, och hälsar alla välkomna. Måste kalla sista vägen. Hade då tänkt att hålla ett litet tal. Jag är Jesper Bengtsson, själv utförsäkrad och står helt utan någon form av sätt på överhuvudtaget. På grund av situationen som råder i Sverige idag. Jag tänkte börja med ett citat från Kristina Husmark Persson sa: det är inhumant att folkslita. Jag kan säga jag håller inte med. Inhumana är det som skett med folkförsäkringar sedan hon började i arbete och som också Kristersson är ansvarig för. Man tar alltså runt 50 miljarder från folkförsäkringssystemet och runt 78 miljarder från socialförsäkringssystemet för att sänka sina skatter. Allt detta gjordes för det påstådda fusket som senare visade sig vara obefintligt i stora hela. Regeringen och andra myndigheter räknade på detta och det var allt mellan 3,5 miljarder till 20 miljarder just för att få mandat att kunna gå in och ändra i vårt välfärdssystem. Fakta blev att 1,1 till 2,6 miljarder var felaktiga utbetalningar som oftast betalas in systemet igen. 0,3 till 0,9 miljarder var det som bevisligen kunde kallas bidrag. Så detta har, som för denna lilla summa, så har regeringen totalt stödet av vår välfärd för att kunna gynna de rikaste och göra stora delar av svenska folket ännu fattigare. Det är den största inhumana satsningen och rent brottsligt jag ser. Regeringen borde ställas till ansvar för det brott som begås och begås än idag. Folk som har valt att avsluta sina liv i desperation efter att stå utan hjälp. Folk som får lida psykiskt och fysiskt och kroppar bryts ner av oro av ekonomin. Oro att inte få sin medicin. Och sen alla barn som har föräldrar är drabbade och på så vis får ut. Det är inhumant. Det är brottsligt. Men jag har i alla fall rötterna för den politiken och de lösningar som den sittande alliansen håller på med. För egen del skulle jag vilja belysa det här med rehabilitering. Räknas man som sjuk och arbetslös så får man inte samma hjälp som rehabilitering som någon som arbetar. Du får en liten insats. Sen släpper man in på vården. Och tillhör man då den privata delen av vårdföretagen som finns så blir det ännu värre. De jagar vinster. Och man räknas som en stor minuspost egentligen. Jag har själv varit med om det. De sa till mig att vi gör inte mer för dig. Och detta visar egentligen att vård och omsorg inte borde ligga på privat nivå. Utan staten ska ha ansvar för att pengarna går tillbaka in i systemet och inte gå ut i penningfyllda fickor och skattebetalare. Dagens samhälle har blivit skevt. Skattekronor flödar ut från systemen. Det läggs massa pengar. Det är många meningslösa på ett jobb. Det läggs i meningslösa och i min tycke laglös vård och omsorg. Det är överlag till vad som sker. Vad kan vi då göra? Ja, för det första måste människor börja förstå att de inte kan bli sjuka utan att drabbas av detta. De kan inte bli arbetslösa för att drabbas av detta. Och det ska inte behöva gå så långt innan människorna börjar reagera inför detta som har skett i vårt samhälle. Allt detta för kanske max 1 000 mer i månaden, men till kostnad för att man inte kan bli sjuka utan att hela ekonomin drabbas. Så det kräver att man satsar på vård och rehabilitering. Och ett stort område inom är smärtvården som man går på knä. Läkarna själv jobbar inom smärtvården och själv väldigt bekymrad över detta. Och de håller fortfarande på med små insatser och försöka få andra läkare att verkligen engagera sig i denna fråga. Insatserna är krympande där medan folk växer och köer. Men det finns läkare som jobbar världen över för att få fram att långvarig smärta inte är ett symptom, utan det är en rejäl sjukdom. Något som många andra läkare inte kan tro. Man har mött en hel del läkare som varken tog ner det. Ibland möter man läkare som får man tror att det finns något som känner sitt jobb och engagerar sig i denna fråga. Dessa läkare jobbar inifrån sitt håll och vi får jobba från vårt håll. Och visa att vi finns, att vi har rättigheter. Tyvärr får vi agera förtrupp och kanske kämpa hårdast just nu så att de som kommer efter inte ska behöva lida lika mycket. Tyvärr känns det som politikerna tror att om man tar bort vården, tar bort medicinen och lindringen
existerar inte sjukdomen heller. Så liknelsen med tröst stoppar huvudet i sanden och slippa sin fara och gömma sig. Det är ju rätt stor. Det är det vad många politiker gör i slutändan av styrande. Så bara en sak att säga så här avslutningsvis. Med öppna huvudena, se vad ni gör mot folket, mot samhället och framförallt den kommande generationen och efterföljarna. Och sista ordet är tänkbart citat som Martin Luther King sa. Det är tragiskt att inte de onda människornas, det tragiska är inte de onda människornas ondska.